Hanna Oktolonis norske dagbok har vi funnit rätt nyligen i arkivet. Det var Bo Arvidsson som gjorde upp dagelsen. Hon har skrivit, och en dagbok, det är ju personliga ting. Och när man begynner att se i en dagbok, då blir man nästan lite rädd. Har jag rätt att yppa allt detta? Har jag rätt att tala om allt det här som står i dagboken? För det är intressant att jämföra de officiella rapporterna som krigsropet har och det Hanna Oktolonis skrev i dagboken. Det är lite forskjell. De här officiella rapporterna, det är alltså väldigt fint. Men Hanna Oktolonis öppnar en annan dörr. Och man får se, det fanns problem som man inte skriver officiellt i krigsropet. Det är ju riktigt. Det kommer problemen. Miljön man levde i, fattigdomen, ohyran, nöden mellan allt jubel och all frälsesfrid. Och all iver för att få människor frälsta. Det har varit väldigt intressant att jämföra mellan dagboksanteckningarna om den norska historien som Hanna Oktolonis berättar och det som krigsropet skrev. Och krigsropet ifrån Norge har jag fått, jag har Emil Skartveit kopierat några sidor av, jag har det här väldigt intressant om resorna som de företog, om sjösjuka, om problemer av alla dess slag. Men naturligtvis också om det positiva. Och allt det där, det har ju sin stora glädje. Dagboken börjar den 23 november 1890. Och så står det så här på första sidan. Leva för att dö är att i döden finna liv. Det är typiskt för den tiden, för man levde nära döden. Det är många ting som vi naturligtvis bara berör helt kort, men jag vill gärna ge några saker ur Hannas dagbok här som jag ska läsa rent av, som kanske kan ha sitt intresse och jämföra lite grann. Hon skriver så här: ett besök i Kabelvåg. Bodö syntes mig litet och ruskigt i byggnadsstil etc. Kabelvåg var ännu mindre, blott ett fiskeläge. Men mycket trevligare. I Lofoten är det ofantligt vackert. Den mest storartade natur. Fjällen har olika färgskiftningar. Dels mörka, blå. Dels gröna. Dels grå, ljusa. När solen lyser på dessa senare skimrar det liksom i silver. Många av de höga fjällen har snötäckta huvud. Den stora fjordens vatten är så klart, och då solen sjunker ner i dess sköte, liksom omfamnad av de mäktiga fjällen, är sceneriet hänförande. Herren talar mäktigt genom allt. Det är ju riktigt lyriskt faktiskt.